Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Det här blir lite nattliga funderingar igen. För det är natt nämligen, nu när jag gör den här videon. Satt och funderade på, lönar sig, ska jag kalla det. Säg så här istället. Jag har alltid tänkt så här i livet. I stort att låt resultatet tala. Det är liksom någonting som jag har liksom tilltalats av, som har känts rättvist på något sätt i mina ögon. Har det varit rätt då att följa den lilla tanken? Nej, det har det inte varit. Oftast inte. Hur kommer det sig? Det är väldigt märkligt, kan man ju tycka. Man kan ju tänka sig liksom att om man presterar bra så ska man också belönas för det på något sätt. Det ska liksom löna sig i slutändan att göra ett bra resultat, oavsett vad det handlar om. Men så är det inte riktigt. Du kan säkert själv bara tänka tillbaka till exempel när du gick i skolan. Så fanns det säkert någon individ i klassen som kanske var lite bråkig eller bufflig av sig. Och som sen senare i livet har lyckats väldigt bra. Någon som i skolan inte alls såg ut som att det kommer gå vägen. Kanske hade dåliga betyg och sådär. Hur kommer det sig? Vad är det som har hänt på vägen liksom? Eller om vi går till sportens värld, som är någonting som tilltalar mig. Man kan titta på, låt oss säga två stycken spelare i Allsvenskan, fotboll, som spelar i samma lag, som är ungefär lika duktiga. Och då rimligen tjänar ungefär lika mycket pengar. Pengar är ju ett ämne som återkommande på den här kanalen. Så det är ju bra att ta upp det som en liten tanke. Men så blir det, den ena av de här två spelarna lyckas bli professionell utomlands. Och tjänar kanske 10 gånger mer. Är spelaren 10 gånger bättre helt plötsligt? Nej. Spelaren är antagligen fortfarande på ungefär samma nivå som sin gamla lagkamrat, men tjänar 10 gånger mer. Det finns många exempel på spelare som knappt har varit kända för den stora allmänheten, utan mer bara så att säga lokalkändisar i den egna så att säga fotbollsklubben då. Men som av någon anledning lyckas bli professionell fotbollsspelare och tjäna kanske då, istället för att tjäna 100 000 i månaden som en allsvensk spelare kan göra, helt plötsligt tjänar 1 miljon i månaden i England. Och då spelar de kanske inte ens i högsta ligan i England. Hur är detta möjligt liksom? Det är ju inte riktigt rättvist då utifrån prestationen, för prestationen är ju likvärdig mellan de här två spelarna. Ändå lyckas det bli på det här sättet. Man kan också tänka sig alla som har jobbat i ett företag och varit ganska nära så att säga toppen av företaget och i alla fall har insyn i toppen i ett företag, kan nog säkert också tänka sig att eller så att säga erinra sig att frågan ibland har dykt upp: hur kunde den där personen få den höga positionen? Jag skulle nog vilja säga att i de allra flesta företag, om man tittar på de högsta positionerna i företaget, så är inte det de allra bästa personerna rent prestationsmässigt som har de högsta positionerna. Några av dem är ju såklart väldigt duktiga, men inte alla. Hur kommer det sig att en del ändå så att säga lyckas nå toppen när de egentligen inte borde vara där? Eller nå så att säga mycket längre då än vad som är rimligt?
Ja, sen kan man vända på det och tänka, när vi tänker på aktier så kan man översätta det i form av, det finns väldigt många mindre bolag som har en idé, liksom. Hela bolaget bygger på en enda idé, vad den må vara för någonting. Och det är en jättebra idé. Man brukar kalla de här bolagen för förhoppningsbolag. Väldigt få av dem lyckas. Hur kommer det sig? Om de har väldigt bra idéer så borde de väl rimligen lyckas allihop. Alltså alla som har bra idéer borde ju lyckas. Hur kommer det sig att de inte gör det? Någonting är det som blir fel på vägen då. Det är någonting som gör att en hög chef i ett företag råkar vara en hög chef trots att förmågan hos den personen egentligen inte kanske är där till fullo. Och tvärtom då, att en bra idé i ett förhoppningsbolag aldrig når ut till marknaden. Åtminstone inte brett ut till marknaden och slår igenom och gör succé. Hur kan det vara så? Ja, det kan ju såklart finnas en mängd olika anledningar till det. Men en anledning i alla fall som jag har märkt av i mitt liv, det är hur en produkt eller tjänst eller person eller företag lyckas marknadsföra sig självt. Och det där är ju en konst alltså, hur man lyckas med det. Alla besitter ju inte den konsten. Inte jag. Definitivt inte jag. Jag tycker det är, som de här exemplen jag nu tog upp, detta är inte bara helt påhittade exempel, utan jag har personer framför mig så att säga, som jag ser i de här exemplen, med fotbollsspelaren till exempel, med höga chefer i ett företag och med förhoppningsbolag. Jag har alla så att säga konkreta exempel på detta, som jag inte tänker nämna vid namn, men det är alltså inte påhittade saker, utan detta är saker som jag har varit med om i livet. Och själv så har jag väldigt sällan varit med om att kunna, så att säga, få någon slags gratisfördel av att jag har marknadsfört mig själv eller mitt företag. Jag kan faktiskt bara komma på ett enda tillfälle i hela mitt liv där det faktiskt har blivit så. Och det var att jag blev erbjuden ett jobb som jag egentligen inte hade rätt utbildning för. Men jag hade förvisso skapat mig litet rykte om att jag hade en någorlunda bra koll på siffror och ekonomi. Men det var, och det låg väl grunden till det hela kanske. Men det mest avgörande till att jag egentligen sen blev erbjuden det här jobbet, som jag själv ser det i alla fall, det var att jag råkade vid ett tillfälle befinna mig på exakt rätt plats vid exakt rätt tidpunkt. Jag var på någon typ av konferens och det uppstod någon slags paus. Och i den pausen så umgicks jag med några som hade just som jobbade som ekonomer, vilket inte jag gjorde då. Och så bestämde vi oss för att spela biljard. Och då kom ekonomichefen med där och så spelade vi biljard. Så det var ett gäng ekonomer och jag som spelade biljard med varandra. På det sättet så fick jag då en så att säga direktkontakt med ekonomichefen som jag inte hade haft förut. Jag hade inte träffat honom förut. Och sen ett tag senare, något halvår senare eller vad det var, så blev jag erbjuden ett jobb som ekonom. Och hade det inte varit för den här pausen på den här konferensen och att jag hade spelat biljard tillsammans med ekonomerna, så tror inte jag att jag hade fått det där jobbet. Eller alltså, jag hade inte fått blivit erbjudande överhuvudtaget. Så ibland så kan man ha lite tur och lite flax. Det var ju inte att jag
medvetet marknadsförde mig, utan det var att jag tursamt marknadsförde mig, kan man säga. Men annars kan det vara så att de mest högljudda och människorna som helt enkelt ingen missar, det är ofta de som på något sätt klättrar i karriären. Det har alltså inte någonting med deras förmåga rent yrkesmässigt att göra, utan det är deras förmåga att sticka ut, att marknadsföra sig gentemot andra. Och på något sätt genom ingenting som har med kompetens att göra lyckas så att säga ta sig framåt då. Ungefär som mitt biljardspelande, det hade ju ingenting med ekonomi att göra. Ändå så var det det som ledde fram till att jag fick ett jobb som ekonom en gång i tiden. Trots att jag inte var utbildad till det. Och sånt här kan ju känns lite orättvist, såklart. Och det är som sagt en konst att kunna marknadsföra sig på rent sätt. Och jag kan ju dra också en parallell till fler saker som har hänt i mitt liv. Som jag sa, så det där biljardspelandet var egentligen enda gången som jag tursamt då lyckades marknadsföra mig själv till någon slags framgång. Annars har det aldrig varit så. Jag har aldrig lyckats marknadsföra mig eller mitt företag på ett sådant sätt att jag har nått någon framgång. Utan de enda framgångarna jag har lyckats åstadkomma har varit genom resultat. Men resultat är tyvärr inte alltid den lättaste vägen att nå framgång på. Åtminstone inte inom en massa områden så är det inte det tyvärr. Och det är ju, det skulle man ju verkligen kunna säga är orättvist alltså. Jag drev ett företag en gång, ett café. Det här caféet såg vi hela tiden till att utveckla, till att bli bättre och bättre, bättre utbud. Och vissa liksom erbjudanden och sånt där som kunde så att säga locka kunder, åtminstone rent teoretiskt. Vi gjorde lite reklam och sådär för att lyfta fram det hela. Funkar inte. Det gav sig inte fler kunder. Och jag undrade väldigt mycket över det där. Vad vi än gjorde så nej, hjälpte inte. Och jag begriper egentligen fortfarande inte riktigt exakt hur sånt här fungerar. Att marknadsföra sig själv eller marknadsföra sitt företag, det är inte enkelt alltså. Det tycker inte jag. Jag tycker det är skitsvårt helt enkelt. Så därför så kommer jag underfund med att jag kan inte hålla på med sånt här. Och det hänger ju också ihop med mig som person då. Jag är en väldigt självständig individ, har jag märkt, eller talat om flera gånger förut på den här kanalen. Och jag säljer mig inte. Alltså jag beter mig inte hur som helst för att liksom nå framgång. Jag springer liksom inte omkring och kör någon slags skådespel för att få en högre position som anställd till exempel. Jag kan inte med sånt. Så därför gör jag inte det. Och det har jag märkt att det förlorar jag på. Men samtidigt, även om jag trots att jag vet att jag förlorar på det, så kommer jag ändå inte ge mig in i den, liksom, den dansen. Liksom. Jag kan bara inte med sånt. Jag tycker det är tramsigt, jag tycker det är löjligt. Samtidigt väldigt frustrerande eftersom jag själv också vet att jag förlorar på det. Ja, och så då har jag tänkt, vad ska jag göra då? Om jag inte kan komma till rätta med världen, vad ska det bli av mig då? Någonting måste jag hitta på. Jag måste ju hitta rätt någonstans. Så att då startade jag ett annat företag. Där det inte var särskilt baserat på liksom, att marknadsföra sig själv. Utan där det faktiskt byggde på just det som jag tycker att det borde bygga på. Det vill säga att resultatet lönar sig. Liksom. Låt resultatet tala. Om ett bra resultat så ska det leda till framgång. Så jag startade ett sånt företag.
Det var inom hemtjänst och jag hade en klar liksom, vision för det där företaget. Liksom. Det skulle bli bäst helt enkelt. Vi skulle vara det bästa hemtjänstföretaget. Att det då skulle löna sig. För att där visste jag att den byggde inte så mycket på reklam. Det var andra faktorer som gjorde om vi skulle få kunder eller inte. Och vi hade en trög start. Det gick väldigt långsamt. För det fanns inte så mycket att göra helt enkelt. Man kunde inte göra så mycket åt det utan det var liksom bara invänta att få de första kunderna. Men när vi väl fick våra första kunder, sen började det rulla på fort. För då visade det sig att en och annan av de kunderna som vi fick, eller som valde oss, rättare sagt, som valde oss, råkade ju känna andra personer som också var i behov av hemtjänst. Och då började de sprida ryktet liksom att de var väldigt nöjda med oss och hoppsan hejsan så var det ju flera stycken andra som hörde av sig och som också ville bli våra kunder då. Och på den vägen var det. Så väldigt många av våra kunder kom till på det sättet att det var genom bekantskaper helt enkelt. Är man själv i den åldern att man behöver hemtjänst, kanske i 80-årsåldern eller någonting, så är det klart att då känner man ju andra också som är i 80-årsåldern. Så att det var inte så konstigt. Och jag bor i en ganska liten stad dessutom, så avstånden är inte så stora och sådär. Så många känner liksom någon och sådär. Och då uppstår det här liksom ryktet. Och det var det som gjorde att vi sen då, många valde oss. Och då fick vi liksom äntligen, då kände jag liksom att nu så, nu jäklar liksom, nu är det bara upp till oss själva här att verkligen vara bäst också. För att nu har vi ju liksom fått de här kunderna till oss, nu gäller det att ta vara på de här kunderna. Och det lyckades vi bra med, vi blev utsedda till länets bästa hemtjänstföretag sen. Så att det slutade ju alldeles utmärkt väl, så där fungerade det. Men det var tack vare egentligen att det inte byggde på marknadsföring. För hade det byggt på marknadsföring så kan jag ge mig tusan på att då hade det inte gått bra för oss. För att jag kan ingenting om det. Jag är urkast på det och som sagt, det hänger inte alls ihop med min personlighet heller. Jag tycker att resultatet ska tala och det är tyvärr inte så enkelt alltid. Många av de här förhoppningsbolagen som jag nämnde, finns många exempel på det som har bolag som har tagit fram fantastiska produkter eller tjänster och som inte har nått ut brett på marknaden. Som inte har lyckats någonstans från så att säga den färdiga idén eller den färdiga produkten, färdiga tjänsten och ut till att övertyga kunderna om att detta är riktigt bra så har det brustit. Så det visar att det räcker inte bara att ha en bra idé eller en bra tjänst. Det är liksom inte den stora grejen. Och den här buffliga typen som jag också har ett exempel på som jag ser framför mig. Som lyckades väldigt bra i livet. Men som absolut inte var bra i skolan och som överhuvudtaget liksom inte var särskilt ja, det var en bufflig typ helt enkelt. Men den personen använde sin bufflighet till att marknadsföra sig själv. Och det lyckades den personen väldigt bra med. Och det finns nog ganska många sådana här buffliga typer som har nått framgång många gånger. Och där man kan fråga sig hur det egentligen gick till. Men det är för att de är duktiga på att marknadsföra sig. Det är alltså inte kompetensen på andra områden som det handlar om, utan det är att kunna marknadsföra sig. Att synas, ta plats, bli sedd helt enkelt. Bli uppmärksammad av de viktigaste personerna, så att säga, beslutsfattarna. Som sen då, så att säga, är de som avgör vem det är som ska få jobbet eller uppdraget eller vad det nu kan vara för någonting. Det är väldigt intressant det där, det kan man tänka på. Ju äldre man blir, desto fler sådana här exempel kan man hitta från sitt egna liv som man då har sett, så att säga. Nu menar inte jag att det är en massa orättvisa framgångar som sker, det är inte det jag menar. Jag bara menar att
Alla framgångar är kanske inte helt rättvisa, om jag skulle säga så. Det finns personer som egentligen skulle haft den här positionen på företaget som hade varit mer lämpliga, men som inte har synts i VD:ns ögon till exempel på samma sätt. Ja, det finns säkert många exempel som ni själva kan hitta från er egen verklighet kring det där. Och vad tänkte jag komma med detta då? Ja, man kan även ta den här, det som jag håller på med nu till exempel, den här YouTube-kanalen. Det är samma sak där. Jag vet ju att jag skulle kunna göra saker för att liksom få större uppmärksamhet och sådär. På YouTube alltså. Synas mer. Genom att helt enkelt vara lite mer bufflig och vara lite mer tramsig och sådär. Men som sagt, det är ju inte jag. Så att jag väljer ju att avstå från det. För mig så handlar det inte om att jaga varenda människa till min kanal liksom. Utan för mig så handlar det om att nå ut till rätt människor. Det är det som jag värdesätter. Sen hur många det blir, det är liksom, det får bli liksom en annan prioritering på det. Jag vill nå ut till dig som verkligen är intresserad av att titta på den här kanalen, som tycker att det finns ett värde i det. Det är dig jag vill nå ut till. Alla andra bryr mig egentligen inte särskilt mycket om när det gäller den här kanalen då. Så att, men samtidigt kan det vara frustrerande även där, så att säga. Även om jag vet att jag avstår från att göra vissa saker som antagligen skulle leda till större uppmärksamhet, så kan det ändå vara frustrerande när man då, i det här fallet då, med YouTube-kanaler, ser andra YouTube-kanaler som är väldigt mycket större, men som definitivt inte är bättre. Jag menar inte att min YouTube-kanal är den bästa. Det är inte det jag menar. Jag bara menar att det är inte så svårt att hitta någon som är sämre, om man säger så. Det finns ju rätt många YouTube-kanaler, men som ändå har haft större, mycket större framgång. Och det kan ändå vara lite störande. Det måste jag ju säga. Och det är ju, det behöver inte bara prata om min kanal, utan det kan man ju bara tänka sig överhuvudtaget på YouTube, att där om någonstans så handlar det om att liksom synas på ett eller annat sätt. Och det är inte så att de allra största YouTube-kanalerna är de allra bästa. Så enkelt är det ju tyvärr inte. Det är inte resultatet som talar, utan det är någonting annat som talar. Nu menar inte jag att alla stora YouTube-kanaler är dåliga. Absolut inte. En av mina största favoriter på YouTube, Itchy Boots, som jag har nämnt vid något annat tillfälle, som inte handlar om aktier utan som handlar om motorcyklar. Hon är extremt duktig och hon är också extremt framgångsrik. Så där är ju, där stämmer det bra liksom. Resultatet har talat liksom. Där är det rättvist. Det är en rättvis framgång för henne. Men det finns ju många andra kanaler. Åt båda hållen alltså. Jag följer jättemånga, framförallt motorcykelkanaler. Det är ett kärt ämne för mig. Och jag följer många där. Och där ser jag en del andra kanaler som också är väldigt, väldigt bra. Men som inte har alls samma framgång som Itchy Boots då, till exempel. Där jag har hittat, så att säga, likvärdiga kanaler. Alltså lite grovt sett. Itchy är oerhört duktig. Men om man tittar ändå, lite grovt sett, ligger ändå på ungefär samma nivå. Men har kanske bara, ja, vad kan det vara liksom? Itchy Boots kanske är 20-30 gånger större. Så det är ju inte riktigt rättvist naturligtvis. När man jämför på det sättet. Säkert frustrerande för många av dem som lägger ner mycket tid och energi. Jag väljer medvetet i alla fall att inte försöka få så extremt att många tittare som möjligt. Utan jag är nöjd så länge kanalen växer. Jag har liksom, ja, som sagt, jag säljer mig inte. Jag har ju valt att inte göra det, och då får jag också betala ett pris för det. Tyvärr är det ju så. Jag tycker det är tråkigt, för att jag tycker att
När jag startade den här kanalen så tänkte jag att det här ska vara en ärlig kanal. Jag ska inte ha några konstiga rubriker eller någonting annat som missvisar folk hit liksom. Utan rubrikerna ska handla om det som videon handlar om och så vidare. Rakt på sak helt enkelt. Och jag bestämde mig också rätt tidigt för att jag skulle visa vilka aktier som jag köper. Och också tala om dem då, så att det skulle bli tydligt för den som vill följa kanalen att det som jag säger faktiskt är sant och på riktigt liksom. Och inte bara något slags konstigt svammel, grumligt sådant. Utan det ska kunna vara konkret, även om den här videon kanske är lite grumlig. Men det ska vara konkret att kunna följa den här kanalen. Så tänkte jag, det här är ju ändå någonting som jag tänker att många aktieintresserade skulle vara intresserade av. Alltså konkret kunna följa en individ som visar alla aktier regelbundet och berättar om varför som jag, då, jag i det här fallet köper och säljer de aktierna som jag gör. Att det borde då vara ett stort intresse, tänker jag då, för aktieintresserade att just kunna ta del av det. Men nej. Eller jo, jag tror fortfarande att det är på det sättet. Men jag har ändå inte lyckats nå ut. Så att den här informationen som jag delger dig som tittar på den här kanalen, du har ju uppenbarligen fastnat för min kanal och det är jag jätteglad för. Men det är det här med att nå ut alltså. Det är den här ständiga grejen som jag nu har pratat om i den här videon länge och väl. Att nå ut, även om man har någonting bra att erbjuda, om man inte är bra på att erbjuda det, nå ut alltså, då brister det. Och det är någonting som har varit som en röd tråd genom egentligen hela mitt liv, både vad gäller eget företagande och egna jobb. Jag är totalt värdelös på att nå ut. Jag har ingen aning om hur jag ska göra det på ett sätt som passar mig alltså. För jag kan helt enkelt inte liksom sälja mig på i någon slags tramsighet eller bufflighet. Det funkar inte för mig. Och jag har inte hittat något annat sätt som har fungerat. Jag har testat massa olika sätt när jag har drivit olika företag och sådär. Men nej, ingenting har funkat. Så det är ju tur på ett sätt, verkligen, att aktiemarknaden är min största passion. För där är det ju nämligen resultatet som talar. Så att jag har ju hittat hem. Aktiemarknaden tilltalar ju mig till fullo. Där är det verkligen resultatet som talar. Även om inte det är så när man lyfter fram det i en YouTube-kanal. För då handlar det fortfarande om att folk måste hitta till YouTube-kanalen innan de ser innehållet. Och där har jag ju då det grundläggande problemet som har följt mig genom livet. Ja, det är säkert fler som kan känna igen sig i sånt här. Det är, i alla fall jag upplever det som en, det är som en stor konst alltså att kunna marknadsföra sig på ett sätt som man kan stå för. Vissa marknadsför sig till vilket sätt som helst. Alltså de har inga gränser. Det är liksom bara framåt på något sätt som gäller oavsett på vilket sätt liksom. Och där har jag tydliga hinder för mig själv. Jag kan inte göra det på vilket sätt som helst. Jag kan inte vara tramsig. Jag kan inte vara bufflig. Jag kan inte vara liksom helt överdriven eller konstlad på något sätt. Jag kan bara vara liksom mig själv. Och det tycker jag är oerhört viktigt. Jag ser det som en tillgång att vara sig själv. Så att säga, och vara äkta och också kunna bevisa det rent konkret. Som jag gör då i min kanal här. Men som sagt, och jag tror ändå att det är någonting som många uppskattar. Problemet är som sagt, det går inte att uppskatta min kanal om man inte känner till den. Och det är där problemet kommer. Ja, och jag menar absolut inte, ni får inte missuppfatta mig nu. Alltså, jag tar bara min egen kanal här som ett exempel och jag tar många andra exempel här i den här videon.
Men för mig så har det varit som en röd tråd genom livet. Förutom den här gången då när jag spelade biljard som jag nämnde. Att det är ett ständigt misslyckande med att nå ut. Gång på gång. Så då har jag helt enkelt valt att gå vägar i livet som, med hemtjänsten som jag visste att där skulle resultatet tala. Om vi bara fick lite fotfäste, de första kunderna, så skulle det betala sig. Det gjorde det också. Och på aktiemarknaden är det likadant. Där är det resultatet som gäller, inte någonting annat. Man kan liksom inte tramsa sig till en aktieframgång. Man kan inte buffla sig till en aktieframgång. Utan det är den egna förmågan, det är resultatet som räknas enbart. Så därför gillar jag ju aktiemarknaden såklart. Och även hemtjänsten för den delen som var åtminstone någorlunda bra på det sättet att det var resultatet som gällde. Men ingenting slår aktiemarknaden. Aktiemarknaden är på det sättet fullständigt rättvis i mina ögon och passar mig alldeles utmärkt. Jag vill bara förtydliga ytterligare en sak. Jag är absolut inte missnöjd med någonting. Utan jag vill bara förklara att är det någonting som jag har misslyckats med i livet så är det liksom just att lyfta fram mig själv. Jag har aldrig hittat ett bra sätt att göra det på, eller mitt företag. Och jag måste ju ge konkreta exempel på just det. Det är i stort sett varje grej egentligen i livet vad gäller jobb och företagande så har det alltså misslyckats. Bedrövligt och frustrerande när man vet att man i vissa sammanhang i alla fall borde vara värd ett bättre öde så att säga. Där ens prestation inte kommer till sin rätt. Att den inte värdesätts till exempel i en anställning. Och det är säkert många av er som känner igen er i det också. Att man känner att man har en förmåga som inte används på rätt sätt av den arbetsgivaren man har till exempel. Det kan vara väldigt frustrerande att liksom inte få blomma ut liksom. Och det är just det där, om man inte kan marknadsföra sig på ett sätt så att man kan blomma ut. Då kan man köra fast där alltså. Ja, det är ett dilemma det där. Får man säga. Ja, men som sagt, jag är inte missnöjd på något sätt. Jag är jätteglad för den här YouTube-kanalen. Det är en strålande tillväxt på den här kanalen. Så att jag är absolut inte missnöjd. Så att inte någon nu missuppfattar. Skriv inga kommentarer om att du är jättebra och sådär. Jag vet att du som tittar gillar den här kanalen. Jag är jätteglad för det. Oerhört nöjd med det. Och det är ju en fin tillväxt på kanalen och sådär. Det är bara det att kanalen skulle ju egentligen varit vansinnigt mycket större, tror jag, om det bara hade varit så att säga folk som hade känt till kanalen. Men det är liksom det dilemmat som jag alltid får leva med i mitt liv. Det gör ingenting. Jag har inte den här kanalen för att optimera antalet tittare. Alltså få så många som möjligt. Det är inte på det sättet det är inte därför jag har den här kanalen. Jag har inte den här kanalen alltså för att tjäna pengar liksom. Nu tjänar jag förvisso lite pengar, men det är någon tusenlapp eller två i månaden. Så det är ju ingenting jag kan leva på naturligtvis. Så det finns ju andra sätt också att tjäna pengar genom YouTube. Man kan sälja sig på en massa sätt. Ha en massa länkar och sådär i videons beskrivning och så. Och hoppas att någon klickar på dem så att man ska tjäna någon krona till och sådär. Det är ingenting för mig. Det är återigen det här med att sälja sig själv. Jag har lite svårt för det där, måste jag säga. Och det får man betala ett pris för helt enkelt. Men jag är beredd att göra det. Jag vill vara mig själv. Jag vill stå för det som jag gör och inte var någon annan så att säga. Det är jag. Jag lägger ingen aspekt eller tanke på hur andra gör. Det är upp till var och en så att säga. Men jag tänker inte hålla på att sälja mig själv på den här kanalen.
för att möjligen tjäna någon krona extra och sådär. Nej, det är inte min grej. Så då får jag vara utan de kronorna helt enkelt. Det är så det är. Ja, men som sagt, det kan vara ett lite ett dilemma i livet. Om man känner av just det här som jag själv nu har beskrivit och som jag har känt av många gånger i mitt liv. Att man inte kan göra vissa saker för att att man inte vill göra vissa saker för att nå den här framgången riktigt, för att det inte riktigt är mig själv liksom. Det är inte jag själv som, jag kan inte stå bakom den typen av beteende helt enkelt, och då går man också miste om den här framgången som man ser hägra liksom. Och det kan vara ett dilemma. Så att det får ni däremot gärna skriva i kommentarerna om ni har någon egen sån här historia kring att ni har medvetet avstått från någon framgång eller någon befordran till exempel, någon högre position eller någonting annat, just på grund av att ni inte vill bete er väldigt säljaktigt så att säga, för att få uppmärksamhet och kliva framför de andra och sådär. Ja, det skulle vara intressant att höra någon sån historia. Ja. Det här var bara lite nattliga funderingar. Jag tror det fanns någon typ av röd tråd i den här videon. Jag hoppas på det. 36 minuter. Oj. Det var som tusan. Nu får jag väl ta och gå och lägga mig. Kvart i fyra. Det är ju sent. Nåväl. Det var lite nattliga funderingar här från aktieanalytiken. Tack för uppmärksamheten. Vill du så ses vi igen.